Jag heter Thomas Nilsson, jag är karatetränare. Jag är huvudinstruktör i GQS South Sweden, en organisation i södra Sverige med 5 klubbar. Idag är jag här för att träna ungdomarna. Jag har ju ett gäng från min egen klubb här och sen är det från de andra klubbarna. Och vi tränar på fight, det är min specialitet. Och vi öser på här en timme så svetten droppar. Hur har dagens pass varit upplagt? Väldigt enkelt och basic i förmiddags med grunder och nu släpper vi loss lite och kör mer fritt. Bort med garden, Nagashisuki, Yakusuki. Så ni som är mottagna här om ni går mot mig. Ni måste sticka, det är den som ska sitta, nummer två. Men visst är ni långsamma, du flyttar den långsamt ut. Då kan man ta två på en, två. Men tanken är, kom här, mot mig. Där huvudet försvinner, där sitter poängen. Vad tänker du att det är för poäng med ett sånt här läge? Vad är liksom de stora vinsterna med det? Jag sa till någon ungdom här att de tränar 10, 11, 12 pass på en vecka. Det är värt 20, 25 vanliga pass hemma. Sammanhållningen mellan ungdomarna i klubbarna märker vi av när vi träffas nästa gång på läger så att de har kompisar och så.